Hej, det här är Sara Mörtsell på Wikimedia Sverige. Jag tänkte berätta lite om vad man kan göra på Wikimini som lärare och pedagog i grundskolan, både yngre och senare år. Det här är huvudsidan och du kan notera adressen där uppe. Det är glädjande att det är många både elever och lärare som har hittat till den här sajten. Det är ju ett uppslagsverk för barn av barn. Elever skriver texter och samarbetar och utvecklar innehållet. Och elever är också mottagarna. Jag tänkte här försöka visa lite, ge lite uppslag till hur man som pedagog kan jobba vidare när man, efter att man initialt har hamnat på Wikimini med sina elever. Lite vad man kan tänka på, vad som kan vara nästa steg att, och på vilket sätt man kan utveckla texter. Jag tänker börja med att gå till artikeln om Göteborg och visa hur den ser ut på Wikimini. Så här ser den ut. Texten i sin helhet här. Längst ner så ser jag alltid vilka användare som har varit med och skrivit i texten. Jag kan klicka på dem för att se om det finns mer information och sådär. Om vi tar det här som en modelltext på en encyklopedisk genretext, så kan vi notera i inledningen här att Göteborg är en stor stad i Sverige. Det här är ett väldigt typiskt sätt att börja den här typen av text. Och genremässigt så går det att med eleverna se både formen och funktionen av en sådan inledning. Alltså att det är ett sätt för att markera för läsaren att det här är hur vi klassificerar Göteborg, en stad i Sverige. Formmässigt så brukar uppslagsverk också markera det här med fet stil. Och så görs det också på Wikimini och samma sak på Wikipedia som eleverna kanske också läser. Så att man kan se att det är ett kännetecken för den här texten. Och sen är det en beskrivning av vad är Göteborg och vilka stadsdelar finns och lite var det ligger och sådär. Och det kan man ju se väldigt mycket. Ett intressant sätt att se på det här genremässigt är ju att syftet med texten är att kunna ge en allmän beskrivning av ämnet. Och det ska ju funka för mottagaren, det är ju hela poängen. Så att läsa på ett medvetet sätt med eleverna och se, kan jag tillgodogöra mig texten med stöd eller så? Är det om Göteborg? Är det någonting som inte handlar om Göteborg? Eller är det något som avviker sådär, att diskutera hur man kan förvänta sig att texten ska se ut och använda just den här som en modelltext till exempel. Men en sak som fattas, tycker jag, är ju att det inte finns några källor till den här texten. Så att jag kan också prata om det, att jag vet ju faktiskt inte om det här är sant eller hur jag kan ta reda på mer information på det viset, för att det finns inga källor här nere. En annan intressant sak att lägga märke till, det är att texten har både blå länkar och en röd länk. När jag lägger markören här så ser du att den röda länken leder till sidor som inte existerar. Samma sak på Wikipedia. Om jag vill starta en sådan text så klickar jag bara och så kan jag börja skriva den texten där. De blå, de leder till andra artiklar. Och igen, om man läser en sån här text med elever så är det intressant att se länkar som en del i lässtrategier. Därför att läsaren ställs ju inför möjligheten att klicka sig vidare. Jag vill veta mer om London. Jag kanske kan skaffa mig en bättre överblick av ämnet och på så sätt kan jag förstå texten bättre genom att läsa de här andra artiklarna som beskriver de här orden. Eller är det kanske så att om jag börjar läsa de andra artiklarna så tappar jag min förståelse för just den här texten och den kanske förvillar mer än det hjälper. Så att det här är, tycker jag, ett jätteintressant område att se vad som krävs av en läsare när man läser på internet med länkade texter som många texter är. Det är Göteborg. Då passar jättebra för oss tror jag att gå vidare till London. Jag öppnar en ny flik. Vi ska gå tillbaka till Göteborg. Så här ser artikeln om London ut om vi tar en snabb överblick. Vi har ju en rubrik sådär. Sen ser jag att
rent genremässigt så är det väldigt annorlunda än den andra. Här är en länk. Och nu ser jag att det går till Wikipedia-artikeln om London. Det är alltså ett sätt som den här användaren har försökt lägga till en källa. Men det är lite otydligt för mig att det är just en källa. Jag behöver liksom göra sådär. Sen finns det mer innehåll. Fish and chips är under rubrik. Livsnäringen under rubrik. Språk. Här kommer en till länk till samma Wikipedia-artikel där som är källan. Ett ganska långt stycke om Londons historia. Och allt som allt så är jag lite förvillad av att läsa den här texten. Den funkar ändå väldigt bra som ett undervisningsmaterial, tycker jag, för att det går fortfarande att diskutera samma frågor som i Göteborgstexten. Alltså, går det att förstå texten? Uppfyller den sitt syfte? Är det förvillande? Är det saker som känns som det inte hör hemma eller svåra att förstå? Vilka språkliga kännetecken finns i texten som hör hemma i ett uppslagsverk? Och vilka saknas till exempel? Så att jobba genremässigt då med språk och ämne här är ju jätteintressant. Så ser den ut.